Ja, vi ska prata mer om vad det svenska NATO-medlemskapet innebär konkret och inte då minst militärt. Och det gör vi tillsammans med Jakob Westberg som är docent i krigsvetenskap vid Försvarshögskolan. Välkommen. Tack så mycket. Stor fråga, men vad innebär det nu för Sverige att vi är i praktiken medlemmar av NATO? Till att börja med så innebär ju det definitiva steget bort från den svenska alliansfriheten. Den har ju successivt fasats ut, kan vi säga, först med medlemskapet och den politiska delen försvann, så då blir det militär alliansfrihet. Och sen så har vi ju på många sätt närmat oss NATO, dels genom deltagande i partnerskap för fred men även genom insatser. Men fortfarande den delen av NATO som ägnar sig åt kollektivförsvar har vi inte kunnat vara en del av. Det här innebär också ett adjö, kan man säga, för en huvudtanke om hur Sverige skapar säkerhet för sig självt. Att där kan vi säga att allt sedan Napoleonkrigens slut och unionen med Norge 1814 har vi haft den här huvudidén att vi skapar säkerhet för oss själva genom att hålla oss utanför. Det var det som Karl Johan, senare Karl XIV Johan, tänkte sig när den här unionen med Norge framtvingades, att Sverige skulle få bli som en liten halvö här uppe i norr som skulle hållas utanför storpolitiken på kontinenten. Det här var ju skuggan av förlusten av Finland några år tidigare. Och den här tanken, kan man säga, har varit styrande för svensk, eller för svaret på frågan. Hur skapar vi säkerhet för Sverige? Och det vi gör nu då är att vi går in i ett system för kollektivt försvar, och då måste vi tänka helt nytt. Mm. Och vad kommer Sveriges roll att bli i NATO? Det blir en nyckelroll, skulle jag säga, i den här regionen. Och det beror ju på vårt geografiska läge, att vi ligger i mitten utav en uppförstorad baltisk region som även innefattar då Nordsjön, Barentshav, Arktis. Och där är Sverige lite grann av en nod där man kan förhandslagra både förnödenheter men också militärmateriel. Man kan operera från svenska baser från ett mer skyddat läge då än vad som är fallet med frontstaterna, alltså de som har direkta gränser till Ryssland. I vår region så är det ju Norge, Finland och baltiska staterna, Polen. Och det här skapar ju för Sverige också en ny möjlighet som också är unik då. Nämligen att vi kan försvara Sverige från på andra sidan Östersjön. Det var det vi brukade göra på den gamla stormaktstiden, och nu kan vi göra det igen, fast inte längre ensamma utan tillsammans med andra. Mm. När du är inne på vårt läge, vi kan ju titta på en karta och kanske också resonera lite grann på vilket sätt vi är utsatta rent geografiskt. Vad tänker du när du ser det här? Ja, det här är ju fyra strategiska områden. När vi lyssnade på ÖB:s råd i höstas så sa han det att Sverige utgör ett bas- och uppmarschområde. Men vissa delar av Sverige är också frontstater. Det är regioner där som kan bli indragna i en konflikt i tidigt skede. Den region som ringer in Göteborg där handlar ju om både fönstret mot väst, men också inträdet i Östersjön. Och det här är ju viktigt både för att få in förnödenheter men också för att stänga ute stridsfartyg och annat som man inte vill ha där. Sen har vi den här regionen som är något sånär centrerad kring Gotland men som snuddar vid Kaliningrad. Och det här har ju varit en stor utmaning i svensk försvarspolitik från 2015. År i princip, när vi åter bara fokuserar på närområdet. Vad händer om Ryssland vill erövra Gotland för att på så sätt förneka NATO möjligheter att operera i central- och södra Östersjön och förhindra möjligheter från att förstärka NATO i Baltikum? Sen har vi en region som är centrerad på Åland, och det här är lite grann en finsk-svensk intressesfråga och en väldigt gammal intressesfråga. Allt sedan det första Krimkriget 1850-talet så har ju Åland varit demilitariserat, och det här börjar bli en fråga i Finland nu också. Sen har vi Nordkalotten, det man i Norge kallar för Nordområdena. Och det området
ökar intresse nu. Och det har att göra med att det börjar bli besvärligt för Ryssland att operera Östersjön när både Sverige och Finland blir medlemmar. Och det ökar ju betydelsen utav hamnar och militära installationer uppe i norr. Och det här är också ett gammalt svenskt orosmoment. Tänk om ryssen kommer landvägen istället för en stor invasion över Östersjön. Men, återigen, de här cirklarna nu, när vi ska operera, så är det på andra sidan Östersjön som vi skapar säkerhet, inte bara för Sverige naturligtvis, utan för alla länder i regionen. Statsministern sa på presskonferensen igår att det är en orolig tid. Han sa också att vi är säkrare som medlemmar i NATO än vi inte hade varit det. Håller du med om den bilden? Ja, jag håller med om det. Och det baseras ju på det här antagandet att... Nästan en övertygelse om att det är väldigt svårt att se en konflikt i Östersjöregionen som inte drar in alla stater i regionen. Och genom att Sverige är medlem i NATO så täcks vi ju dels av de garantier om ömsesidig hjälp som artikel 5 handlar om. Men kanske ännu viktigare, vi kan aktivt själva bidra till att öka kostnaden för att angripa någon stat i regionen. Och det är det som NATOs regionala försvarsplanering handlar om här. Hur NATO med sina samlade förmågor ska öka kostnaden för ett angrepp mot en stat. Och det är någonting som Sverige inte kan bidra med mindre än att vi är medlem. För att det rör ju åtaganden om ömsesidigt stöd som ju bara ges mellan medlemmar. Mm. Men då betyder ju det att svenska värnpliktiga och soldater kan komma att skickas då till andra NATO-länder? Regeringen har ju redan pratat om att man ska skicka en, det man kallar för en reducerad bataljon. Det är ungefär 600 man man pratar om till Lettland. Det kommer inte att vara värnpliktiga, utan det är fast anställd personal och tillfälligt anställd personal. Alltså som har skrivit på för en begränsad tidsperiod, ungefär som de svenska FN-soldaterna gjorde under det kalla kriget. Så att då är det folk som redan är färdigutbildade. Sen är det också möjligt att vi bygger styrkor tillsammans med Norge och Finland för att hjälpa till att skydda just gränsen där uppe i norr, som ju också är svenskt intresse. Och när vi ska bygga de här större formationerna, ja, då kommer vi behöva ha någon form av kombination då utav kontraktsanställda, tillfälligt anställda, men kanske också de som nyligen har genomgått värnplikt. Mm.